Eva Darzelius heter jag. Jag jobbar som rektor i Bromma stadsdel, som är en av stadsdelarna i Stockholms stad. Min rubrik för den här presentationen är Oj, vad spännande! Hur utvecklar vi en hållbar förskola? Det är en 3 års utvecklingsresa för att skapa en hållbar förskola. Hur handlade jag som ledare? Hur organiserade jag? Och hur blev det? För att sätta in er i ett sammanhang kring i vilket sammanhang som jag verkar så är det ett förskoleområde där jag är rektor och till min hjälp har jag 2 biträdande rektorer som är närmaste chefer för 2 respektive 3 förskolor. Jag har också en administrativ assistent till min hjälp och jag har en specialpedagog som ingår i ledningsteamet och är delaktig i programmet. Det här är en bild som jag burit med mig under hela det här programmet som har hjälpt mig när jag befunnit mig kanske i förtvivlan. Men också i förväntan och förvirring, förtvivlan, förändring och fantastiska resultat. Den sitter på min anslagstavla. Där jag kan titta på den när jag kanske hamnar i olika delar av den här spiralen. Hållbar förskola tycker jag är ett otroligt viktigt område. Där förskolan har en väldigt viktig roll och fantastiska möjligheter att kunna arbeta för en hållbar utveckling. Det är ju så att våra vanor och beteenden formas i unga år och att skapa en hållbar framtid handlar bland annat om att bygga underifrån. Att redan i förskolan grundlägga goda vanor och skapa handlingskompetens för att möta framtiden. Så under den här 3-årsperioden så har vi haft hållbarhet som ett övergripande paraply i vårt förskoleområde. Det har också bildat en röd tråd genom organisationen och arbetet i förskolan på alla nivåer. Inför programmets början så funderade jag mycket kring var befinner vi oss och vad kan vi? Vad är hållbarhet och vilka kunskaper har vi? Vad befinner vi oss i för arbete utifrån hållbarhet och de 3 dimensionerna som tillsammans bildar hållbarhetsbegreppet? Vad vi kunde se var att vi befann oss mycket inom den ekologiska dimensionen. Vi jobbade mycket med naturen och vi jobbade mycket med återvinning. Men hur var det då med den ekologiska och den sociala dimensionen? Många funderingar fanns kring hur vi tog oss an det här programmet. Hur ska vi göra det? Och vi befann oss mitt i en pandemi. Vilket innebar att vi då inte kunde träffas över förskolegränserna. Ja, hur började vi då? Ja, vi började med att jag hade stora funderingar på bildandet av utvecklingsgruppen. Som ytterst ansvarig så är ju rektor med. Biträdande rektorer ska ju vara deltagande i utvecklingsgruppen för att kunna driva arbetet på respektive förskolan. Specialpedagogen är också en oerhört viktig person. Att väva samman även det arbetet med barn som utmanar oss. Och representationen från alla våra 5 förskolor. Det blev då i slutändan rektor, biträdande rektorer, specialpedagog och en förskollärare från varje förskola. Men hur skulle vi jobba då? Jo, vi bestämde oss för att vi skulle jobba i nätverk. Vad var syftet med det då? Jo, att varje medarbetare skulle utveckla sin kompetens utifrån läroplansuppdraget och hållbarhetsuppdraget.
och vårt övergripande paraply Hållbar förskola. Tanken var att det skulle bidra till ett kollegialt lärande inom området kompetensutveckling. Men då kommer vi ju till det här med pandemin igen då. Hur gör vi detta? Vi bildade en organisation där rektor leder processen i utvecklingsgruppen. De biträdande rektorerna leder arbetet på respektive förskola. Utvecklingsgruppen då, vad ska den göra? Jo, den ska driva, varje enskild förskollärare ska ju då driva arbetet på sin egen förskola tillsammans med biträdande rektor. Och planera för innehållet i nätverken tillsammans med hela utvecklingsgruppen. Nätverken började ju då med en nätverksledare på varje förskola, det med anledning av pandemin. Det var då förskolläraren på den förskolan, deltagande i utvecklingsgruppen, som drev nätverken med stöd och hjälp utav rektor, biträdande rektor eller specialpedagogen. Vi gick vidare i planeringen av nätverken under resans gång genom att vi hade sex nätverksgrupper som bestod av deltagande från alla förskolor, blandat förskollärare och barnskötare. Och där då nätverksledarna leder en större grupp tillsammans. Och idag, som inte står med här, så leder en förskollärare nätverken för samtliga nätverksgrupper. Hur började vi då när vi började jobba med nätverk? Jo, vi fick ju ett litet uppdrag att bekanta oss med OMEP-skalan för hållbarhet i förskolan. Så den tog vi oss an. Vi började med att vi i nätverksform tittade på begrepp. Vad står det egentligen? Vad innebär det i det som står i skalan? Varje pedagog fick sedan göra sin enskilda skattning hur man upplevde sitt arbete med hållbarhet enskilt. Och sen fick varje arbetslag utifrån den enskilda skattningen göra en arbetslagsskattning. Vad vi upptäckte när vi jobbade med skattningen var att det var inte helt lätt att veta vad de olika begreppen stod för. Vad innebär hållbara konsumtionsmönster? Vad är egentligen handlingskompetens för dig, för mig och för mina kollegor? På initiativ av en av förskollärarna i utvecklingsgruppen tog vi fram en begreppslista utifrån de tre dimensionerna. Och här kan ni se, vad är då hållbara konsumtionsmönster? Vad är handlingskompetens? Vi vävde in Agenda 2030 i våra nätverk också. Där hamnade olika arbetslag i olika delar. Ingen fattigdom, jämställdhet och så vidare. Hav och marina resurser var olika områden som vi tittade på. När vi kom så långt så att pandemin ebbade ut och vi fick möjlighet att träffas över förskolegränserna, och det var två nätverksledare som ledde nätverken, så togs det fram ett förväntansdokument som alla fick ta del av för att ha samma utgångspunkt i när vi träffades för nätverk. Vi behöver tänka kring vilket innehåll och utforskande vi väljer att arbeta med tillsammans med våra barn. Syftet med nätverken är att utveckla vår verksamhet utifrån de tre olika dimensionerna: social, kulturell, ekologisk, miljömässig och ekonomisk, kopplat till läroplanens mål och riktlinjer. Och här står det också lite om hur vi samlas, pedagoger från alla förskolor, sex olika grupper, vad vi ska använda oss av för material, texter och både vetenskapliga texter, material från forskarna samt beprövad erfarenhet från våra förskolor. Förväntningar blev också väldigt viktiga att ta med.
Att vi kommer i tid. Att vi är förberedda. Att vi inte har på mobilen. Att vi respekterar varandras åsikter, även om vi inte tycker lika. Att vi lyssnar lyhört, låter varandra prata till punkt. Det är okej att byta åsikt. Det är okej att ändra sig, till och med under nätverket. Vi lyfter varandra och vi har ett respekterande förhållningssätt. Och man får sno varandras idéer. Det är därför vi är här, dela med oss. Någonting som också var i de här nätverken, det var att ledningsgruppen deltog alltid. Rektor, biträdande rektorer, båda två, och specialpedagogen turades om att vara med på nätverken för att också ta med sig det till utvecklingsgruppen för framtida planering. Här är bara ett litet axplock utav vad vi har läst för litteratur. Och då är det ju inte så att vi har läst förskolans arbete med hållbarhet från perm till perm, utan vi har valt ut delar ur boken som vi har läst inför ett nätverk. Vi har alltid haft två olika litteratur, och man har fått välja litteratur, vilken litteratur man har valt att läsa. Och sen i nätverken så har då den här litteraturen lyfts och diskuterats i bikupor. Vi har under resans gång haft en tidslinje, och den här visar lite på hur vi har valt att lägga upp vårt nätverksarbete. Vi har ju följt programmets innehåll. Jag tänker inte gå igenom alla de här delarna som står här, utan den bara visar på när i tiden vi har gjort vad. Och ett exempel som jag kan bidra med är när vi jobbade med barnsamtal. Så var vi ju först på ett utvecklingsseminarium. Och där fick vi uppgiften att göra barnsamtal. Då tog vi med oss det hem. Och där vi jobbade med barnsamtal även i nätverksform. Och där vi sen inför redovisandet av uppgifterna som deltagande förskollärare hade skickat in till programmet och forskarna, hade ju vi också barnsamtal som samtliga pedagoger i förskoleområdet hade gjort. Vilket gjorde att vi hade ett stort underlag för att jobba vidare med barnsamtal. Jag har under resans gång också tittat att våra dokument hänger ihop med arbetet med hållbarhet. Här visar jag på ett exempel på vad som står i vår verksamhetsplan. Den är inte den nyaste då, men är det bara ett exempel där vi kan titta på att i inom social och kulturell dimension av hållbarhet, i OMAP-skalan står det: barn har rikliga tillfällen att ta upp egna idéer och erfarenheter av social och kulturell erfarenhet i lek, gruppaktiviteter och samtal. Det ligger då inom 4.2 på OMAP-skalans sociala och kulturella dimension. Tittar man då som ett exempel, en del av det som står här i vår verksamhetsplan: personalen engagerar sig kring barnens intressen och deltar i lek och aktiviteter på deras villkor. Arbetet sker i mindre grupper under stora delar av dagen och möjliggör att barnen kommer till tals, blir sedda, har möjlighet att påverka. Det kommer också ett exempel på vad vi har jobbat med under ett nätverk. Vi har jobbat med hållbart skapande. Det har vi gjort både i nätverket och med barnen. Det bygger på att barn får material, pedagoger då i nätverket får ett material där de ska skapa ett vattenfall utifrån de här olika delarna i alla de här olika materialen som finns med. Det har varit otroligt givande, för det här är ju då ett arbete som har skett i en barngrupp som sedan förskolan har tagit med sig till nätverket, som sedan samtliga pedagoger
i nätverksform har fått jobbat med och sen tagit med sig tillbaka. Det kanske inte har varit just det här exemplet med Vattenfall, men man har tagit med sig det tillbaka i sin egen verksamhet och jobbat med hållbart skapande. Så man kan säga att det här materialet ni ser här, det har cirka 80 medarbetare jobbat med och 70 barn. Så materialet har återvunnits hela tiden. Då tänker ni lite så här, ja men barnen vill ju spara. De vill visa sina föräldrar vad de har gjort. Och det har vi då jobbat med utifrån att barnen då fått fotografera, dokumenterat och lagt ut i den plattform vi har där barn och vårdnadshavare kan titta på materialet tillsammans. Vi har också jobbat med utvärdering efter varje nätverksomgång och det är syftet med det också att få syn på vad har varit bra, vilka saker kan vi ta del av och fortsätta jobba med, vad har vi sett någonting som har fungerat mindre bra, vad kan vi ändra kring det? Och det har gjorts i varje grupp efter varje nätverkstillfälle. Vårt arbete med hållbarhet har också skapat att vi också har tittat på hur vi jobbar med olika typer av dokument när det gäller planering, reflektion, uppföljning, utvärdering och utveckling. Vi kallar det här för förskoleområde 2s arbetsverktyg. I det så har vi samlat alla våra planeringsunderlag, reflektionsunderlag, hur vi följer upp, utvärdering och i det dokumentet ligger nu också OMEP-skalan som ett verktyg. Vilka svårigheter har vi hamnat i då? Ja, de största svårigheterna vi har hamnat i tycker jag, det är det här när våra nyckelpersoner i utvecklingsgruppen har bytts ut. Biträdande rektor har slutat under programmet och tre förskollärare av fem har slutat. Inte slutat utan har blivit tjänstlediga av olika skäl. Och där har vi då upptäckt att svårigheten att komma in i ett program och att ta vid där någon annan slutar, det har inte varit det lättaste. Så. Men vad har varit våra framgångar då? Ja, det är ju faktiskt hur vi har organiserat oss och att vi har varit så modiga att vi har gjort förändringar allt eftersom. Vi fick syn på vid ett tillfälle att en medarbetare under nätverket sa, men har vi slutat jobba med hållbarhet när vi börjar jobba med leken? Och att knyta ihop då. Hur gör vi då för att hämta tillbaka så att alla förstår att vi fortfarande jobbar med hållbarhet? Förändringen också kring att vi har valt att planera om nätverken från att en förskola haft nätverk på sin egna förskola till att det är två nätverksledare och idag en nätverksledare. Utvecklingsgruppen, att de har planerat innehållet i nätverken tillsammans. Förskollärarna som har varit deltagande i nätverken, specialpedagogen och de biträdande rektorerna har haft olika ingångar i när vi har träffats och deltagit i så att nätverken har blivit planerade utifrån det vi ser i verksamheten. Det har skapat ett kollegialt lärande med en röd tråd genom förskoleområdet. Det har verkligen varit ett paraply. Jag ser en progression hos samtliga medarbetare och i arbetslagen. Förstås på olika nivåer. Att vi har följt programmets inriktning har också varit en framgångsfaktor. Samtliga medarbetare på olika nivåer känt sig delaktiga i att vi har deltagit i programmet. Och vårt arbetsverktyg. Att vi har hittat ett samlat dokument där allting finns. Inte flera olika dokument som du ska jobba med, utan allting är samlat där. Vi har skapat en hållbarhetskultur, har jag sagt vid ett tillfälle.
Vi har gjort det i undervisningen, i utbildningen och i omsorgen. Det är jätteroligt att möta pedagoger idag som hela tiden faller tillbaka på att, ja men är det här hållbart? Utifrån de tre dimensionerna. Det är klart att vi har mer att arbeta med. Vi är inte klara och vi befinner oss på olika nivåer i de fem förskolorna och de olika avdelningarna. Vi har också jobbat mycket med beställningar utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Är det okej att det kommer en beställning med fem paket blöjor? Så vi har skapat en ny organisation runt det också. Vår administrativa assistent gör samtliga beställningar. Det blir större beställningar som kommer mindre ofta. Inte mindre material, men de kommer inte lika ofta. Vi har startat en ny förskola under senare delen av oktober. Vi ställer oss då frågan, vad har vi och vad behöver vi för någonting? Jag visar på två bilder här på den nya förskolan och alla möbler ni ser på de här bilderna har vi återanvänt. Vi har inte beställt några möbler. Utan det här är bord, stolar från andra förskolor i området. När det gällde pedagogiskt material har vi beställt in nytt på grund av att vi hade inte så mycket som vi behövde. Men vi tänker även utifrån det här perspektivet att ta tillvara på och återanvända. Jag vill avsluta med att säga att vi ser att det går att åstadkomma förändringar. Men det krävs att vi alla hjälps åt, alla utifrån våra förutsättningar, litet som stort. Tack för mycket.